Hallå allihopa, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt och vi vill lämna det här. Motala vann ju med 2-1. Jag har spelat en match till och det är Djurgården spelar lika mot Sirius. Det innebär om vi vinner nästa match mot Göteborg så är vi svenska mästare. Vinner vi den matchen så är vi svenska mästare. Spelar vi lika så räcker det med lika nästa match mot Kalmar FF för att vi ska vinna. Förlorar vi så måste vi vinna, helt enkelt. Ja, det här är tufft. Det här kan avgöra hela alltet, alltså. Karblad är skadad. Frågan är, kan han spela? Han kan inte spela 66% bara. Det finns ingen anledning att ha honom inne. Tyvärr. Viera får komma in istället med sin rutin. Hoppas på att det kan göra det bra. Annars är det fullt lag som gäller på plan. Det är inga andra ändringar utan vi kör igång matchen. Jag vet om att Viera inte är i matchform också, det förstår jag. Peka på en seger här säkert titeln, så jag kan inte vänta med inget annat. Oddsen var 2,6 på båda lagen, men favör var för Göteborg. Vi kommer gå in med lite mindre offensivitet den här matchen. Gud, jag önskar man fixat det här. Så. Cardona är en spelare som har gjort mycket mål mot mig. Så han måste vi se till att hålla koll på om han kommer in. Victor Torres har gjort mycket mål. Så vi kommer behöva ta och punktmarkera honom. Återigen kör vi tätmarkeringar och punktmarkerar våra yttrar. Så vi tar upp dem, men sen är det frågan, ska jag punktmarkera centralt eller ska jag punktmarkera? Jag gör faktiskt det, tror jag. Jag gör så här. Tätmarkering, Victor Torres. Så, nu kör vi. Nu kör vi. Det här är... Så. Ska dra igång matchen, ska ta lite vatten för jag kommer nog behöva det. Som sagt var, det är ganska såklart. Vinner vi den här matchen så är vi svenska mästare. Förlorar vi matchen så har jag inte råd att förlora sista matchen mot Kalmar. Spelar jag lika den här matchen så räcker det med lika nästa match. Det är de förutsättningarna. Om inte Djurgården gör 10-12 mål sista matchen. Men det här blir en tuff match såklart. Göteborg ligger i tabell 4. Så att, nu vill jag att vi gör verkligen allt den här matchen. Verkligen allt. Kom igen nu grabbar. Vi behöver vinna en match till. Vi behöver vinna den här matchen nu. Kom igen. Visa att vi gick hem segern. Snyggt där.
Kom igen. Vi klarar det här. Vi har gjort det 3 gånger innan. Vi kan ta vår 4:e titel. Vi kan ta vår 4:e allsvenska guld nu då. Vilches. Hem till rundning. Ja, det här är otroligt viktigt nu. Att vi inte gör misstag, att vi kan fortsätta och spela bra fotboll. Vi har blandat och gett lite nu tycker jag. Sista 10-15 matcherna. 10 matcherna i alla fall i Allsvenskan har vi blandat och gett väldigt mycket. Vilket inte är vad jag rekommenderar och vad jag tycker om. Men ja, det är så väl bland. Marginalerna är små ibland. Det är bra skogmoen. Han kollar höger och skjuter mot mål. Bra försök eller vad? Han försökte lura målvakten där. På nu. Oh, där har vi ett mål. Det är inte bra. Åh, det är offside, tack och lov. Det var deras första farliga lägen. Se till att vi bör skärpa till oss lite. De är farliga, Göteborg. Bra där. Ja, snyggt som tar göra. Snyggt att ta tillbaka bollen där. Skogmoen. Lundqvist. Lundqvist. Uff, det här är spännande. Tycker jag Göteborg ändå har börjat riktigt bra. Det är oroväckande faktiskt. Oh, skottläge. Oh, det är farligt. De jobbar upp så till att skottläge här nu. Kom igen grabbar, visa att ni vill det här. Vi kör i princip samma uppställning, det är bara det att jag kör centralt i mitten är exakt likadant. Jag har 22 anfallare, de kör en anfallare. De är lite annorlunda i försvarsspelet. Kom igen då. Anvikningen. Finbollen blir bra på assist. Det är nog fan 17-ligan, det är assisterande. Hur kan han missa där? Hur kan Perez missa? Osannolikt. Attackanten nu. Attackanten, ja som sagt, nu kommer på kantbollen. Det är farligt där. Bottenbollen. Två långa spelare där.
Langfell. Santoya. Vera. Jarnvik kommer på kanten där. I mitten, Vilches. Vilches gott läge nu då. Önskar han tagit ett steg till vänster och gått in i banan istället och sen skjutit. Som Jarnvik brukar kunna göra. Toppen! Så Perez har inte kommit upp i standard 6,3. I det här läget räcker det nu, om det här matchen står, om det här står så resten av matchen, så räcker det med det här för att vi ska ta en poäng borta mot Kalmar. Så räcker det för oss om inte Djurgården gör 10 mål. Men ja, det här är oroväckande att de har så jäkla mycket press på oss. De har mycket, mycket press på oss, vilket är oroväckande. De vinner bollarna hela tiden. De tar tillbaka bollarna, de skapar press. Vi kör försiktigt nu, vi går på hem lite. Där måste vi gå ut. Langfell. Det är så otäckt, man vet inte var bollarna kommer någonstans. Det är som att bollarna slås i en tom yta, man ser inte vem som kommer där, men... Varje misstag de gör måste vi ta. Snyggt där, riktigt bra jobbat. Då vinner de tillbaka bollen igen, det är små marginaler. Oh, det där var en farlig passning för oss. På nu. Det var så, alltså det här är... Kom igen nu grabbar, för fasen. Vi har två på röd, på gröna. Oh, det här är farligt. Oh. Två stycken som har 7,3, 7,5. Än så länge har de en. Jag kommer skälla ut dem, kommer jag göra. Jag tycker inte det där har varit bra nog faktiskt. Vi är tillbaka pressade, de har massor mer än oss. De är mycket bättre än oss, vilket är inte bra. Skogmoen. Vera. Skogmoen. Vera. Langfell. Och Jan Viktor kom igen. Nu har de också två stycken gröna. Tre stycken gröna till och med. Vi kör ju försiktigt nu. Jag vågar inte köra fort. För mycket framåt. Det här är en riktigt svår bortamatch. Nej. Kom igen, ta bollen. Kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Åh, oh, så missar jag igen.
Alltså, vad är det nu? Åh, nu får det toucha ut, men ändå, alltså. Perez som brukar vara så säker och sätta sina grejer. Nu ska jag göra ett byte. Navarro får gå ut, in med Davids. En lite längre spelare centralt. Skjut. Perez 6,0. Men jag fortsätter lita på honom. Jag vet att han kan göra bra slut också. Kommer eventuellt byta ut honom så småningom. På nu då. Kan inte släppa förbi honom helt. Det här är ju katastrof om det blir mål nu alltså. Två spelare som släpper förbi honom. Inte okej okay, alltså. 5,9 Perez alltså. Nu börjar jag snart tänka på att byta ut honom faktiskt. Vera. Perez. Mangfell. Vilches skottläge. Vera. Janvik. Nej. Mangfell igen. Båda mina yttra på fel sida nu. Det var en av dem. Ska vi se. Vilches! Oh, vilket stopp han får till där. Ja, nej. Vi byter ut Perez nu. Jag byter in den som jag tror ska kunna avgöra. Daniel Nilsson. Han kan avgöra matcher, den killen. Han har avgjort matcher förut för Motala. Och jag litar på att Nilsson ska skjuta SM-guldet till Motala. Jag gör faktiskt det. Jag vet att han kan göra bra matcher. Han har bra långskott. Han har skjutit bra skott. Alltså avgjort matcher förut. Så jag hoppas verkligen att han kan göra någonting bra. Kom igen nu grabbar. Nej, inte sån här jävligt. Okej, tack och lov. Från där istället. Oh, Nilsson. Vera. Nej, det kommer inte. Det här är... Vi får inte tappa bollarna sådär. Bra där, Langfeld. Vilches. Nilsson! Så nära. Så nära. Vi skulle ha gjort 2,5 mål. Ska man se på XG så skulle vi ha gjort nästan 3 mål. 2,5 mål skulle vi ha gjort. Vi har gjort 0. Det är frustrerande. Det är för att vi inte har varit bra kliniska just avslut. Men lägen har vi haft. Janvik. Vilches. Skogmoen! Vera får gå ut, in med Joakim. Så är det något mer vi ska göra? Jag tror inte vi kommer göra något mer byte faktiskt. Jag tror vi först är det vi kommer köra med. Kom igen nu. Snälla, in bollen nu.
För helskotta, håll det här nu grabbar. Ja, tack för det. Det här är inte optimalt, men det ger oss i alla fall en dubbel möjlighet. Fy fan, vilken match. Jag hoppas ni gillar det här. Det var tufft. Ja, bollen rullar inte vår väg idag. Ja. Djurgården kommer ju. Nu har vi spelat 29 matcher var, va? Tror jag. Det är full omgång om 3 dagar. Gör vi så här. Träning, återgå till träning. Så. Ni ska vila i 3 dagar. Hur är det med Karblad? Bra. Ja, det kommer avgöras sista matchen borta mot Halmstad bollklubb. Vinner vi matchen så spelar det ingen roll vad Djurgården gör. Spelar vi lika så måste Djurgården göra typ 10 mål för att ta hemmet. Så det räcker med lika match sista matchen. Förlust för oss och vinst för Djurgården, och Djurgården vinner med en poäng. Där har vi förutsättningar inför den sista omgången i Allsvenskan. Så att ja, det här är ett tufft läge. Återigen är en sån här spännande jäkla match. Sista matchen, alltså det är så typiskt. Är full omgång. Inte full omgång. Nej, fy fan. Djurgården spelar inte sista omgången. Varför inte det? De spelar på söndagen. Det innebär att jag... Det kan vara så att jag inte vet om jag kommer vinna eller inte. Om jag vinner så är det klart. Om jag spelar lika så är det i princip klart. Men om jag förlorar matchen så vet jag inte om jag måste vänta. Det här är spännande. Fy tusan alltså. Ja, jag hoppas att ni gillar det här i alla fall. Tumme upp klippet om ni gillar det här, så ses vi till nästa match. Och då är det match, sista matchen för Motala. Då är det i 30:e omgången mot Halmstad bollklubb borta. Det blir tufft. Och Halmstad ligger på en 13:e plats. Så att, ja, vi får se hur det går. Tumme upp allihopa, så ses vi snart. Hej då!